Ja, vi har ju pratat om det här ganska länge och få till det här avsnittet nu. Och äntligen fick vi till det. Så vi är ute och värmer upp lite nu. Och sen tänker jag ställa lite knepiga frågor till dig om hur man blir lika vältränad som du. Ja, men precis. Det ser man ju fram emot. Ja, och sen blir det lite också... Tove ska få chansen att håna mig. Hon har ju krossat mig på några lopp här. Fy fan! Oj, helt jävla slut. Det här var inte bra. 20 kilometer. 19 var det. Snyggt. Ja, okej då. Ska alltid överdriva. Typiskt mig. Ja, men det var skönt. Nice. Ja, det var en skaplig runda det här. Ja, Frågan om det var så smart inför morgondagen. kanske Du inte. måste ju på det här i morgondagen. Jag måste bara säga det att jag har aldrig slagit Tove i någon sport. Och Den enda sporten vi har provat. ja, Om nu löpningens en sport. Ja, just det. Ja. Men imorgon har jag faktiskt chansen. Så om ni följer hela det här avsnittet kommer ni få se vad som händer. Ja, men jag har ju alltid velat haft med dig sedan jag startade den här kanalen. Och det är ju för att jag är väldigt fascinerad av hur du tränar. Och inte bara just löpningen då, utan att du är mer allsidig träning än vad jag själv håller på med. Så därför så vill jag ha med dig, och nu sitter vi här och det tycker jag är jättekul. Ja. Ja, du får berätta lite om du vill, om dig själv. Ja, jättegärna. Om du vill. Om jag vill. Ja, nej, men kul. Kul att vara här. Kul att få komma hit. Men jag tänker det är som du säger så har vi ju helt olika nästan inriktningar. Alltså du håller dig till löpningen väldigt hårt och jag tycker ju att det är jätteroligt att variera träningen så mycket som möjligt. Ja, och det är för att det är roligt. Du ledsnar om du skulle bara hålla på med löpning. Ja, men gud ja. Jag behöver verkligen variationen. Så vill du berätta lite om dig själv och hur du tränar? Det kan jag göra. Jag kan försöka. Jag tycker att det är svårt att sammanfatta alltid när någon frågar. De flesta som lär känna mig eller ser något socialt medie tycker ju att jag gör väldigt mycket olika. Och det är ju en sak som jag verkligen vill göra. Det är liksom vitsen nästan med träningen för mig är att kunna variera och utifrån dagsform, utifrån så här känsla så tar man en av träningsformerna och kör. Tränar du varje dag? Nej, jag skulle inte säga att jag tränar varje dag. 5 dagar i veckan? 5 dagar i veckan kanske. Ja. Ja, men som sagt, vi har känt varandra jag tror när 25 år ungefär. Men sen var det ju just löpning och Instagram. Det tror jag var där vi kom i kontakt med varandra igen. Och sen var det nog det här med maraton och för några år sedan, Stockholm och så. Men till skillnad då från dig så jag håller bara på med löpning, men det är väl det som är fascinerande med det, att du håller på med alla de här grejerna. Och ändå är du så pass duktig i löpning. För du har ju inte bara sprungit maraton, du har sprungit inte fjällmaraton. Men inte maraton men olika fjälldistanser upp mot halvmaraton och ja, i och för sig det här loppet som jag gjorde i Norge, Stranda Fjord Trail Race hette det. Det var ju 48 kilometer, 3800 höjdmeter. Det är galet mycket. Ja, det var faktiskt galet. Det är skithäftigt. Men ja, det är klart, men då var det bara löpning. Men sen gör ju alla andra sporter håller på med att du kan hålla vikt och allting sånt. Så du har ju fördelar till löpningen också genom att du håller på med annat, gissar jag. Ja, men det tror jag verkligen. Jag är ju skittråkig för jag är ju bara så här, nu ska jag springa. Jag anser att om jag ska springa 40 minuter skulle jag göra något annat, ska jag slösa de 40 minuterna. Så tänker jag, vilket kanske är stört. Alltså jag kan ju tänka till och med sådär att jag hoppar ju ganska mycket studsmatta till exempel med mina barn. Och en liksom vinst med min träning är ju också att orka göra saker med barnen. Till exempel hoppa studsmatta i 60 minuter. Och då är det ju också så att
då tänker jag också så här, det här att hoppa studsmatta 60 minuter kommer vara jättebra för min löpning, för mina vrister, för knän, uthållighet och så. Ja, men det är ju så. När jag fick problem med hälsenan så pratade de mycket om styrketräning och sånt också. Att just det är svårt att bara hålla på och springa. Att det ger. Samtidigt får man inte bygga för mycket muskler om man ska hålla på med löpning. För då blir man för tung. Och då tappar man fart på det. Men, ja, kanske. Och det där är ju en balans också. Så här, hur snabb vill man vara? Vad har man för mål? Och så. Nu är ingen av oss elitlöpare på det sättet. Men imorgon ska vi ju tävla mot eliten. Det blir häftigt. I det här Park till Park-loppet. Det är över 300 anmälda nu och många elit. Så det är roligt att du ser det som att vi tävlar mot eliten. Ja, men vi har ju alltid chansen. Vi har ju chansen imorgon. Alla har ju chansen. Vad som helst kan ju hända. Ja. Kör fram en lastbil så folk får stanna och vi springer om. Jag tänker att jag tävlar bara mot dig. Shit. Ja, men det kanske jag också gör. Liksom men sen har vi ju Thomas Mara med också, så vi är 3 som känner varandra. Så. När jag startade den här kanalen så var ju mitt mål lite så här att få folk att börja springa eller kanske motionera. Och det du pratar om nu är ju intressant, för löpning kan vara ganska tråkigt ibland. Jag kan tänka mig att någon som inte tränar tycker att det är roligt och ser skittråkigt ut och bara springa en timme eller 2. Och där kanske då det här som du pratar om, just att du håller på med flera saker och motivation där. Och hur ser du på det liksom, glädje och sånt? Ja, men alltså för mig är det ju så här, jag vill ju generellt sett bara göra roliga saker. Det är ju det viktigaste för mig nästan, att det är roligt. Hela livet. Hela livet ska helst vara roligt. Det låter ju skitbra. Men ju mer man kan fylla det med saker som är roliga, desto bättre är det ju. Ja, och då kan man träna. Och då kan man ju träna, men då måste man ju hitta träningsformer eller liksom aktiviteter som man tycker är på något vis stimulerande och roliga. Sen är det ju, alltså träning är ju inte alltid rolig, förstås. För så är det ju, det kan ju också behövas att man har kanske ett mål. Så är det ju ibland, och sätter jag upp ett mål att men nu ska jag springa maraton eller nu ska jag springa den här fjällloppet. Då är det ju jättemycket träning inför det som inte alltid är rolig. Nej, det är men då handlar det lite om att bli hjärnstark och bara fokusera på målet och göra det man måste. Men det här upplevde jag förut cyklade jag ju bara. Och det var ju så att då var det så himla långa pass. Alltså där tycker jag löpningen är bättre i det här fallet. Men sen kan man göra andra saker som är ännu mera pulsstarka så att du inte behöver träna så länge. Cyklingen inför ett Vättern, så det var ju liksom, man var ute 5-6 timmar på helgerna. Liksom, det var för mycket, då försvann det nästan. Och där försvann glädjen också. Var du ute själv så var det ju skittråkigt alltså, i längden. Ja. Så det är ju... Men jag tänker liksom nu om du som tittar och som inte tränar, om du skulle vilja börja träna, hur ska man komma igång? Följa min kanal och bara sätta igång och springa, ja, men vad... Alltså det är jättesvårt. Jag undrar, hur kom du igång? Hur kom jag igång liksom? Det är jättemärkligt. För när jag träffade dig första gången så tror jag inte du tränade. Nej, jag tror inte. Jag heller. Nej, precis. Vi bara söp då. Fy fan, vad sa jag? Det var ett annat liv. Det var andra tider då. Just det. Ja, men de är också roliga i och för sig. Men jag tänker, ja men någonstans, jag har nog egentligen på ett sätt alltid haft i mig att jag tycker om att så här, utmana kroppen. Från att skotta snö till att klyva ved, om det nu är så. Men sen tror jag att det var nog faktiskt så här, min mammas man. Han höll på jättemycket med löpning. Var ganska duktig. Han springer maraton. Han springer maraton eller sprang maraton. Och han inspirerade nog mig en del. Så det första lilla löploppet jag var med var tillsammans med honom. Något så här Trosa stadslopp tror jag det hette. Och efter det fick jag nog mer inspiration och tog sikte på Lidingöloppet något år efter. Och han som har inspirerat? Ja, men han inspirerade och sen är det klart, ja, sen rullade det ju på. Och till slut, och det är lite häftigt nu, för nu har det ju gått ganska många år ändå. Och nu börjar man ju mer och mer känna att det verkligen har blivit en livsstil. Det var det ju inte från början.
Nej. Alltså nu ingår det i livet på något vis. Ja, men det där är intressant. Vi pratade lite om det förut idag. Att som jag har ju kommit till ett ställe, inte kanske just nu för några problem med hälsenan där, men innan. Att jag var åt andra hållet. Jag fick ångest om jag inte tränade. Och jag pratade i någon avsnitt förut om balans i livet och det är samma sak här. Att man måste kunna hitta den där balansen, vilket är det svåra. Jag blir jättemanisk inför ett maraton. Nu måste jag göra så, nu måste jag träna så. Det är det svåra tycker jag i det här, att liksom hitta den där perfekta balansen. Träna för mycket, träna lagom helt enkelt. Ja, men gud ja. För det sliter på kroppen och framförallt för en annan som gör snart 50 år. Det sliter, jag märker det. Nu har jag sprungit 7 mil på 10 dagar. Och nu känner jag, i morse när jag gick upp då kändes det liksom oj. Och så har vi sprungit idag. 2 mil. Eller har vi gjort det? Eller har vi sprungit 2 mil eller? Ja, kolla i slutet får ni veta. Nej, men så det där är ju, det gäller att hitta balans där också. Men där kan jag också tänka med det här med variationen som jag har då. Om jag känner att men nu har jag liksom sprungit för mycket och jag börjar, alltså då kan man plocka upp något annat och då kan man också variera. Man får fortfarande träna. Men då kanske man gör en annan träningsform eller i en annan intensitet. Ja, men det är ju bättre. Det är som så säger, då kanske jag bara säger, men då åker jag och simmar idag. Där har ju du en fördel som du säger, att du håller på med så mycket. Jag tänker då tvärtom som jag sa förut, att men då kan jag lika gärna springa. Men den fördelen tänker jag att tittarna liksom kan så här. Ja, ni kan tänka det är inte så här, bara fokus på mig nu. Inte det där att känna att man bara ska springa kanske inte är liksom den mest hållbara vägen för de flesta. Nej, så är det nog. Sen är det klart, många är ju rena löpare och liksom, men är man lite mer allround och ska komma igång så kan det nog vara bra att variera sig. Om det finns någon uppe här så säger den nog till mig att du borde nog börja cykla igen. Så tänker jag. Men då är jag tillbaka till det där att då ska jag sitta 5-6 timmar på en cykel på lördag, söndag. Och där vill inte jag. Så jag kommer hålla ut med löpningen in i det sista. Så länge det går. Det får du göra. Det var någon som sa till mig, men tänk om du hamnar i rullstol då? Vad kommer hända med dig då? Ja, vad kommer hända med mig då? Det är ovisst. Ja. Nej, men sån är jag. Ja, men det är kul att man måste hitta sitt eget. Det är därför det är så roligt att du och jag sitter och pratar nu, för att vi har så olika men ändå kan vi mötas där i löpningen. Nej, men vi pratar lite grann om det här med syfte med träningen och också vad träningen kan ge en. Och det tycker jag är en ganska häftig sak som jag tycker har hänt mig från då den här tiden när jag faktiskt inte alls levde hälsosamt. Verkligen inte. Men hade relativt kul. Men från den tiden till nu, det som jag tycker har hänt automatiskt, det är att mitt självförtroende och min självkänsla har ökat liksom med tiden, utan att det är inget jag aktivt har tänkt på. Men där tänker jag också som ny, om man känner sig jag skulle behöva komma igång och träna. Dels så kanske en sak att så här, skifta fokus från vad det nu är. Att, ofta kan det vara att jag behöver gå ner i vikt eller för min onda rygg eller så. Skifta bort från det och bara tänk från början på så här, vad kan jag göra som känns kul, något sånär roligt liksom. Ja, det är intressant. Sen en annan sak som jag har tänkt på. Jag själv är ju kass på att laga mat. Jag hamnar väldigt lätt på pizzerian, eller kanske inte pizzerian men väldigt lätt på någon mat. En korv kanske på macken eller någonting sånt. Och det är lite intressant med maten. Hur ser det ut där? Alltså hälsosam mat, lagar du mat själv? Äter du rätt också? Jag har aldrig någonsin räknat kalorier. Nej, men äter du, om jag säger rätt mat, det är pizzerian på hörnen? Men det där också eller? Tycker jag också varierar. Alltså ju mer mål jag har med träningen, desto tydligare blir det ju att jag behöver, oavsett om jag vill eller inte, alltså jag behöver då äta. Men då handlar det mer om att få i mig tillräckligt mycket energi och tillräckligt bra energi. För att jag rostmackor en hel kväll,
och ska köra något ganska tufft träningspass, då kommer inte det funka liksom i längden. Vad äter du då om du ska köra ett ganska tufft träningspass? Vanlig mat. Potatis. Hemlagad mat, potatis, pasta, kött, fisk. Ja. Det är faktiskt det minst liksom, det är inte något klurigt tycker jag. Utan det är så här, ja men du lagar mat själv? Jag lagar ganska mycket mat. För det är mitt stora problem. Jag tycker det är så förbannat tråkigt att laga mat. Det är det tråkigaste jag vet. Jag kan lika gärna springa då. Men du känner ändå på något vis att du får i dig tillräckligt? Det finns ju så här Felix köttfärspajer, de är så här stora. Man går ner i vikt om man äter en sån om dagen, men man mår inte så jävla bra då. Nej, i längden liksom. För just det där att hålla. Nej, men det är intressant. Men det tänkte jag också där med självförtroende, om vi får komma tillbaka till det lite grann. För det tycker jag också är en ganska viktig sak om man ska komma igång att träna, eller vad det också ger i slutänden. Tycker jag, så här, för varje pass man då, från pass 1 man gör i livet, bara att man gör det. Istället för att säga nej, jag struntar i det. Jag gör det. Jag gjorde det. Bara då har man ju växt lite grann som människa liksom. Och för varje sån utmaning, för det är ju utmaningen i början, så kommer det växa. Självförtroende, självbild. Men det är väl just det här, den här första träningen, det är väl där som liksom, om någon nu tittar på det här som inte tränar, så är det väl egentligen den där lilla steg 1 som du säger, sen steg 2, för sen kommer ju effekterna ganska snabbt. Ja, men det gör det. Det kände jag ju med löpningen, det går ganska fort när du väl börjar med någonting, att oj, fan jag blir bättre, allt som allting kommer. Och startar man från 0 så går det ännu snabbare såklart, alltså om man inte tränar alls. Snabbare, men också då jätteviktigt att se just kanske bara att man gick ut genom dörren. Man satte på sig lämpliga kläder och tog sig ut genom dörren. Det är ju utmaningen då. Just då är ju inte utmaningen att kanske få jättehög puls och köra en timmes liksom, rejält träningspass. Så det tänker jag också är viktigt att man lägger sig liksom på en bra nivå som gör att man vill fortsätta. Intressant. Sen är det ju så här att vi sprang ju Stockholm Marathon. Är det var det pandemi? Vänta nu. Ja, men det var pandemiåret, var det då när det gick i oktober? Ja, det var det. Det gick i 2019. Det var i alla fall så att vi startade ju, inte samtidigt, men vi var där uppe. Och då fick ju jag sökt, som man kan säga, dyngspö av Tove. Du var nere på 3,40 eller vad var det så? Ja, något sånt. 3,40. Och jag sprang in på 4,12 eller någonting sånt. Ja. Och då stannade jag ju och vila i en busskur bland annat. Och det finns ett klipp på dig. När jag har sett det, jag tror det var på Instagram och Facebook. Du ser så jävla lätt ut i steget. Jag blir så avundsjuk när jag ser det där. Det ser så lätt ut och då har du sprungit 2-3 mil där. Det är bara studs. Det bara, och där är inte jag. För du satt ju dit skulle och förlåsa. Där skulle jag vilja. Men där har vi återigen det här, vi har pratat om det förr. Att jag tror att din, inte styvpappa, men din mammas man. Ja. Jag tror att när han sa det där negativ split till mig. Jag tror det var första gången jag snappade. Jag har hört det 1 miljon gånger. Men då var det nog så att jag ändå förstod. Så nu var det ju lite bättre i Belgrad där. Men det är ju det som är konsten med. Det börjar regna. Som är konsten med maraton. Men i alla fall, då fick jag ju dyngspö. Jag har ju aldrig slagit dig i något. Men imorgon så har jag chansen att slå dig. Och det är 5 kilometer park till parkloppet i Nyköping. Ja. Och är det någon som är sugen på att veta hur det här går, ska jag slå Tove, då ska ni kolla på fortsättningen, del 2 är det här. Och man kan säga att alltså, chansen är relativt stor. Nu kan man ju tycka att har hon vunnit i maraton så kommer hon ju förstås vinna på 5 kilometer, men så är det inte. Så är inte fallet här. Så nu, men om jag någon gång ska slå dig så har jag verkligen chansen. Men sen tänkte jag göra så här också, som en liten bonus på det här. Så tänkte jag utmana dig nu. Och Belgrad Marathon april. Jag bjuder på allt om du hänger med. Och jag tänker försöka slå dig då. April.
Det är inte jättelång tid dit. Det tycker jag. Det är nästan ett år. Okay. Måste jag säga nu att jag antar utmaningen? Eller kan vi du ta kan säga nej också. ett klipp? Men du kan väl svara imorgon i nästa avsnitt? Ja, imorgon kan jag svara. I nästa avsnitt. Då får vi se har om ni jag några följer grejer med. här till del 2. Oj, det här blir spännande. Ja. Ska jag slå Tove imorgon? Vad tror ni? Tack för att du har varit med idag. Ja, men vi tack. ses imorgon. Skitkul. Ja, det gör Hej då. vi. Hej.